Stefan, etta i svenska rullstolsrugbylandslaget. Välkommen hit. Tack så jättemycket. Hur har första tiden i Rio varit, tycker du? Jag tycker den har varit fantastisk. Det är bra by, det är bra väder och upplägget på schemat och våra träningar har varit fantastiskt. Bra förutsättningar. Jag upplever att när man går runt här under dagen och sådär, det är en jäkla härlig stämning. Hur känner du kring det? Ja, jag känner det likadant. Jag har gjort ett Paralympics tidigare också, så att man vet att det är stort, så man känner sig lite lugnare. Vad tycker du skiljer från förra gången? Ja, det är lite varmare här, ja. Framförallt, men annars kan jag känna att det är ganska lika uppbyggt med by och maten och boendet och sådär, så att det finns likvärdigheter. Om vi går över till det sportsliga då, rullstolsrugby började du med för ungefär 16 år sedan. Varför blev det så? Jag tränade lite friidrott när jag var yngre. Jag kom från Köping från början, så pendlade jag till Västerås och tränade där. Och då var det ett gäng som hade varit iväg till Florida på en rehabiliteringsresa. Och där fick man prova på en mängd olika idrotter. Så jag sökte mig dit och rugby var en av sporterna. Jag fastnade för det direkt. När man tänker på rugby tänker man ju främst kanske på det fysiska. Skulle du säga att rullstolsrugby lever upp till det kravet, om man så säger? Ja, det tycker jag absolut. Det är en av de, det är charmen med sporten helt enkelt. Att det smäller ordentligt på plan. Så att, absolut, det är en fysisk idrott. Hur mycket taktiskt och sådär finns det bakom, eller är det bara tut och kör som gäller? Nej, det är hur mycket taktik som helst. Och vårat spel är nog lite annorlunda byggt än vad många andra lag har också. Så att, det gömmer sig en hel del bakom varje steg. Så att, det är en taktisk sport med mycket smällar också. Vad är svenska landslagets spelfilosofi? Vi satsar offensivt till skillnad från många andra lag som jobbar för att plocka bollar. Så att, vi satsar på att göra varje mål och låta det ta sin lilla tid. Men med varje steg det finns mycket bakgrund till det. Vad har idrotten och i synnerhet då rullstolsrugbyn betytt för dig? Alltså rullstolsrugbyn har betytt hur mycket som helst för mig egentligen. Jag har aldrig varit en sån här som har tyckt om sport särskilt mycket. Men på andra sidan har man aldrig fått möjligheten att prova den heller när man var yngre ordentligt. Sen jag var väl 14 kanske då när jag fick prova på rugby första gången och tyckte det var helt otroligt. Alltså, och en sport som passar mig rent fysiskt och en lagidrott sådär. Så att, den har tagit mig runt jorden och den har tagit mig på många resor. Rent fysiskt blir man ju mycket starkare. Det är klart att det är en stor del av mitt liv. Hur ska man få fler att börja syssla med rullstolsrugby då? Ja, dels kan man gå in på Parasports hemsida och söka sig där. Varje höst har vi nybörjarläger för de som kanske aldrig har provat på rugby tidigare eller för de som har bara hållit på en liten stund. Och där får man lära sig grundreglerna i rullstolsrugby, hur det fungerar. Man får prova på att spela riktiga matcher i riktiga rugbystolar. Och du får en klassning som ett krav för att man ska kunna hålla på med sporten. Så att vi försöker sänka trösklarna genom att bjuda in alla till de här nybörjarlägerna. Du var inne på att stolarna där eventuellt är lite specialdesignade. Vad skiljer en vanlig rullstol från en rugbystol? Den enda likheten egentligen är att det finns hjul på den och att man sitter i den. Men sen är de ju förstärkta jättemycket en rugbystol. Ekrarna är klädda med plåt eller plast för att skydda mot smällar. Vi har för tippskydd där bak som gör att man inte ska trilla bakåt, även om man gör det ibland, men minskar risken i alla fall. Hjulen är snedställda och de är gjorda för att tåla stryk helt enkelt. Lysande. Tack så mycket. Tack.